hoppas du spritar händerna ordentligt nu. Ja. Om du ska hålla på och torka tårar måste du använda skyddshandskar. Jag vet, men han var ju ledsen. Du vet vad som gäller. Varje gång man ska gå in till en patient, om man så bara ska rätta till ett draglakan eller fråga om man är törstig, så gäller proceduren. Handtvätt, sätta på handskar, munskydd och den gröna rocken. Inga undantag, är det uppfattat? Men... ja, nu vet du i alla fall det. En gång var vår sommar en evighet lång. Vi strävade i soldagar utan slut en gång. Vi sjönk i gröna doftande djup utan grund och kände ingen ängslan för kvällningens dag.